Morgan Hassel 5-3 hemma mot BIK Karlskoga och ett SHL direktkval. Bäst av 7 mot Modo. Hur smakar det? Ja, det smakar väl alldeles utmärkt tycker jag. Vi har gjort en fantastisk femmatchig serie här. Vi fick starta på 0 poäng och vi har varit med och tagit poäng i alla matcher och lyckats komma tvåa. Det är grymt starkt av oss och tycker vi är ruggigt förtjänt av den här platsen tycker jag. Vi har spelat vår bästa hockey på säsongen och så att det är grymt. Hur kändes det innan match här? Det såg lite krampaktigt ut i första perioden. Är det en upplevelse du delar eller? Ja, jag håller med. Jag tycker det kändes lite som att vi åkte och funderade lite grann. Alla var ju medvetna om att vi behövde en poäng för att vara helt klara. Det kändes kanske som att vi åkte och funderade lite grann. Vi har varit lite avvaktande. Och som de andra matcherna så har vi liksom... Så har det varit lite mer leva eller dö mentalitet över varje byte liksom. Idag har varit lite fundersam. Då ser det lätt ut så att det blir lite avvaktande och så. Och Modo, SHL-lag, hur tar man sig an det? Ja, bra fråga. Nej, men det känns ju fantastiskt kul till att börja med och få känna på sånt motstånd givetvis. Det är svårt att säga hur bra de är och liksom vart vi står mot dem. Det återstår att säga, va? Men just nu känns det bara som att det ska bli grymt roligt och vi ska göra allt vi kan för att rubba dem helt klart. 4 500 på läktaren i Himmelstrundshallen idag. Tror du det blir nästa match också? Ja, alltså det är fantastiskt stöd vi har och nu kommer Modo på besök på torsdag så att jag räknar med att det blir fullt hus då med, absolut. Det är fantastiskt att spela här och jag unnar verkligen alla runt omkring och fans och allting den här framgången för de är högst delaktiga här de är och det är grymt kul. Slagläge? Ja, helt klart. Stort tack, grattis och lycka till Morgan. Tack för det.